Alô, alô. Guarda. Canlı sakin. Aa, jag vill minnas att det var där, ja. Det är du väl aldrig, tror jag. Det är inte många som håller på med det, inte de yngre heller. Det är ju väldigt enkelt att bara gå till lokalen där och de har ju redan innebandyträningar i cykelklubben och sådär. Så att nu kan de ju köra rena träningar också. Tjabba! Tja, tja! Tjena! Nu gäller det bara att se hur länge man törs vänta med PVO. Det bästa är att ta den efter Titans, men jag tycker det är jobbigt så då måste jag ta för det. Den verkar inte extremt länge på högsta. Min är det bara. Högsta hatt menar det batteriet. Ja. Ja, men när PVK-ion tickar i då brukar det kännas bra. Jag tycker det är typ en halvtimme efteråt jag tagit. Ja, jag också. Ja, det var det också. Så att jag vet inte om själva effekten kommer riktigt. Jag har inte förstått det, men... När man går och läker sig, då kommer det. Precis, ja. Sova en natt då. Hjärtat bara hoppar ur bröstet. Vadå sova? Nej, jag tror på Selis idag. Han har ju på att hoppa sig här nu i flera veckor för fan för det här. Ja, så du är bra, Selis. Ja, det ser bra ut. Sök intervaller och vad det ska bli det. Måste förbereda Spotify-listan här men så jag bara kan byta över lite fort sen. Nej, jag hoppas att det är någon som skriker på oss på Discord istället. Ja, jag ska stå här. Alltså jag kan ju ge fan i att stänga av mikrofonen så får ni höra det här sen.
Men skriket kommer in nu bara. Jävla dansbands spellista kvar av Osterfrån. Hörde du? Spelar väl ingen roll vad du spelar när du trycker i det så jävla monster PVO matchen. Det är ju helt galen ändå för fan. Ja. Och det behöver inte ens en PVO för. Att han tror galen är. Ja. Nej, precis. Det är lugnande som är grejen för han. Jag kan prata min stream, men det är bara att prata på för jag har ingen musik på eller så. Det är ju som alla med ADHD, de tar ju amfetamin för att lugna ner sig. Det är så massor, de tar PVO istället. Ja, jag tar det för att bli vild istället. Det är väl längdags det är ju så. Lugn start. Ja. Ja, vi måste ha en lugn start. Början. Kom igen nu grabbar. 155 startande, det är sjukt mycket. Det kan vara fler. Tobbe, har du dragit igång en stream eller? Ja, jag har en stream igång. Ja, jag tror jag tittar på den istället från soffan. Nej, du cyklar. Uppmål dig. Tänk vad gott det med popcorn. Ja, riktigt fint. Det är lugnt, Wiklund. Det här kommer gå jättelugnt. Ja, till backen. Fan. Ja, det släpper du, Wiklund. Startar ni klockan 8 eller? Ja, jag måste ta det. 8:00. 2 minuter kvar. Ja, vi kanske hinner hämta min mat. Ja, precis. Då, vad man svept. Hur lång tid kommer det ta ungefär? Backen, 20 minuter. Ja, men totalt. Nej, ingen aning. 55 va? 50. Ja, men han körde på 5. Ja. 50 minuter. Ja. Ja, jag är sjukt imponerad. Vad snabbt har köpt damerna på den där backen. Ja. Inte ens närheten. Ja, det nittrar emellan. De körde ju 5 watt per kilo de jävlarna hela vägen. Ja, helt otroligt. Satan. Ja, så väger de ju 50 kilo också. Ja. Så att vi är... Det är ju har man en grov benstomme så är det ju kört. Kom igen nu grabbar. Har de snackat skit om mig nu när jag var borta? Jag sitter på verkerier här. Walk over, är det okej? Nej. Nej. Du får köra imorgon också. Fan, om jag kör Celi så ska fan du orka köra. Ja, oh, vad fan. Jag vill se på verkerier från er nu. Jag gör Han streamar nog bara. Han är ju det. Han har aldrig varit av. Han har bara kört det jag ändå. Aldrig haft en kilo för det man är med i. Ja, men lycka till alla grabbar. Ja, tack. Fan, gör man det här för? Det är kul. Det är kul. Det är inte så jävla smart. Det är bara det. Någonting att titta på. Har ni bytt cyklar, va? Har du funkat med TT Hoist? Nej, funkar det med TT Hoist. Det är bra, Matson! Ser du? Ja, bra kringvall! Ja, man är kär. Ni får inte hitta på någon stumt än innan det har ordnat just det här med stumt. Kom igen nu. Öka Mattsson. Man kanske ska ha värmt upp det innan. Man får börja nu. Thank you.
Är det ingen press, Nordqvist? Jag har kameran på dig. Men där 44 är från. Det borde inte hända någonting här. Nej. Kan ta lite fart i de här uppförsbackarna. Det är lugnt och stilla. Jag vill ha ren kör också. Vad sa du? Ola var ren. Ja. Fan, finns det det elit? det är du också. Jag har tagit över 300 watt, tror jag, med mig. Ja, men du sitter ju bra placerad, Johan. Så att kommer inte för långt fram bara. Jag tycker det går fort, ja. Ja, det gör det. Ta fart. Det är bort med tronhojar och jag har sett hojar med diskhjul också. Åh, fan.
Ja, jag kör. Ja, jag fort det går upp för då åker jag fram. Ja, men det är bra nu. Sista backen. Inte för långt bak nu. Längre fram, Andrea. Du upp hela kommer det. Nej, jag är ner för genvägen. Ja, gå hårt här. Ja, i början i alla fall. Det kommer splittras här. Vi ligger inte långt bak här. Bra, Sebastian. Visa var skåpet ska stå. Nu vet hur man gör den här backen snällast. Och bara röda killar. Kom igen nu, röda siffror allihopa. Alltså det är så snyggt. Vi har 10 stycken rosa killar i front. Det är bra, Sebastian, kom igen nu. Bra, Marcus. Bra, Johan, häng med där. Häng med där framme nu. Häng på. Det kommer splittras längre bak, gå med. Bra, Johan. Bra, Mattsson, kom igen nu. Bara fortsätt håll trycket över. Du får lite till, Johan. Så är du med där. Ja, Elis. Kom igen nu. Det kommer att gå av här. Tryck på utför. Bra, Andreas. Snart är det vila. Nu kan ni vila. Kom igen, Ricky. Kom med på julen här. Kommer rulla in. Kom igen Ricky. Vi har det här. Bra, Ricky. Jag har vatt på kostar det. Ja, det kostar på allihopa. Kom igen, Andreas, inte längre bak. Håll lite fart genom gruset här. Lite tryck genom gruset. Det är vi 60 kvar. Bra, grabbar. Har nu lag i serien? Ny? Ja, eller räknas som ett lag allihop nu, eller? Ja. Ja, det är egentligen stor fördel. Eftersom att det är 4 som räknas, va? Ja. Enkelt är bra. Ja. Det kommer komma ett gäng nu på en så här 30 pers ungefär som kommer gå i kapp er. De är trötta, de kommer åka av i nästa också. Du menar. Och håll i tajten sen, den är väl en halv minut om. Ja, det kommer nog gå så fort, ja. Det tror jag. Jag tyckte jag var lagom. Du låter inte... Bra fram.
Bra Andreas. Snyggt taget i kurvan där. Här kan man köra ganska smart. Man trycker lite på krönen så får man bra fart utför och in i nästa knäppa. De kommer tre ganska kort in på varandra. Lite längre än det kommer här. Jag håller farten upp för här. Grymt, bra grabbar. Bra coach. Karl, ser du hur många vi är nu i denna första kungen? Nej, jag ser inte det. Nej. 81. Det är här. Okej, hälften är avvägda då. Ja. Och ner kommer det bli. Ja, det lär det bli. Håll tryck över den här nu. Håll tryck över den här nu. Ge en liten kick precis innan den här också. Kom igen Andreas. Kom igen Ricky. Bra. Kom igen, kom igen. Hela vägen över krönet. Kom igen Ricky. Bra grabbar. Håll trycket här och håll trycket igenom här. Kom igen Lindqvist. Kom igen nu, 10 sekunder till. Tryck lite ner för släpan här så får ni mer fart. Bra. En liten kick till. Kommer en liten längre utförkörning här. Här vill ni vara med. Sitt i slungan. Kurvor kvar. Här börjar segmentet. Det är draftvänligt första biten. Andreas, rör dig uppåt. Ja, bra grabbar. Det ser riktigt bra ut.
Men Andreas, ge lite mer här. Vi tar 30 upp nu, kom igen. Men Andreas, Andreas. Bra Nordqvist. Fånga två djur till, Andreas. Ja, det är bra, Sebbe. Grymt, bra grabbar. Fantastiskt. En till på utbrytning. Håll inte längre, Andreas. Ja, det kommer ju komma fatta dem ganska enkelt. Ja då. Ingen panik som sagt. Vi kan det här. Slappna inte av nu, Nordqvist. Bra, bra. Grymt bra, grabbar. Ja, mycket snyggt. Andreas, vad tycker du, tittar du på? Hur många är ni kvar? Hur många är ni kvar i klungan? Någon som är långt bak? 50 tror jag. 50. Nej, 60. Ja, 55. Kommer klungan alltså. Det är inte bra. 57 kanske. 58 enligt vad. Svårt för Swift. Ja, vi går absolut snabbast. Och kommer inte kappa oss bakifrån. Kom ihåg att dricka! Ja. Roger that. Det är nu man vill ha den här ölbörjts... Sista backen kvar. Den bästa backen. Den lättaste. Den lättaste, ja. Märkligt så fort tiden går när man har ångest. Men det här fixar du, Andreas. Du... fantastiskt stark. Jag bara tänker, det är som 15 titans ungefär. Ja. Ja, precis. Enkelt. Enkelt. Det är som 3 etapper. 2 kilometer i taget. Ja, ja. Nu är vi vila. Det är 5 minuter det. Börjar öka tempot öka.
Kommer du följa mig i backen, Tobbe, eller? Ja, jag följer dig hela vägen. Titta dig om du trycker på det. Ja, jag ska försöka. Ja, ingen fara. Här gäller det bara att du håller fokus. Det finns två ställen där man kommer få vila lite. Men det gäller att hålla tryck i krönorna innan dess. Det är en annan kille som kör med våran dräkt, har jag sett. Ja. Ja, Emil Hallagren. Ja, just det. Osäker man är med i första klungan. Jag har inte sett på de senaste tiden. Nej, inte heller. Vi ska räkna hur många vi var. Kan det vara 8? Jag har 4 för mig. Ja, kanske. Jag tycker jag ser 7 här i alla fall. Ja, just det. Ja, men det är då bra. Typ en åttondel av klungan. Det är ingen risk att det blir överhettad idag, det är 8 minus ute och sen har öppet fönster. Slysomfett. Ja, jag med. Kalla skor. Förra alltid fötterna in i skorna. Det är inte 20 meter börja stigningen. Det är otäckligt. 20 kommer någonting. Det är precis innan det börjar gärna. Ja, ni ska igenom hela glastunneln här nu. Ja, just det. Ni ser över bron också. Ja. Flygplanet. Så det är en bit platt nu. Pulsen går ner riktigt bra. Ja. Du ser ju inte när jag är här. Ja. Ja, jag vill räkna med. Jävlar. Jag ser lexiren nu också. 9 sekunder. Ja, det är Rickström. Ja. Rickström från Enköping. Han är inte klen. Han vann en ryckas V-cup. Nu drar han. Ja. Erik Slag. Egen sig kan ju trycka på rejält också. Men han är mer en spurtare som jag. Jag tror det är svårt att hävda oss idag. Han slår kamrater går här nu. Ja. Okej. Det är bra. Han tänkte nu. Att man drar upp farten, då kan man få upp en bra 20 minuter. Det här kostar. De fick alla B-åkare som är A-åkare egentligen. Får han klättra hoj när det går fort ut för. Jag säger detsamma. Du kan trycka 400 watt på hjul. Ingen bensamt för dig, Cedus. Jag vet, du har 400 varje ben. Och 50 varje ben också. Man kör ju dual recording ju. Jaha, det blir 600 watt då. Thank you.
trycker vi vänster efter bron och gruset. Ja, och sen är det upp. Vi har en till bro och sen startar backen. Andreas, ska vi ta höger? Ja, det låter bra det. Tryck på här. Men rampen är på, kom igen nu. Men. Kist. Tryck igenom denna svängen också som kommer här. Behöver du nå trycka Nordqvist lite grann? Tryck lite. Här är det bra. Behåll trycket som jag skulle till. Så där ja. Grymt bra. Jättebra ut. Jämnt och fint här nu uppför. Och lite enklare över bron sen. Håll trycket genom svängen. Ja, Andreas. Det finns där. Jag menar Andreas, håll jämnt trycka bara. Thank you.
backen är. Den är branta precis här i början. Här känner man mycket på att trycka. Kom igen nu. Men Linkvist, tryck i. Kom igen Andreas, tryck i. Jättebra ut, Norrqvist. Håll jämt och tryck här. Grymt bra grabbar. Sebbe leder tåget upp här. Genom kurvan. Ni vill upp lite nu, Ja, Lindqvist och någon till ligger lite långt bak, ser ut som. Det är bra, Andreas. Men Lindqvist, kan du upp hjul nu? Kom igen nu, det blir lättare efter den här. Ja, det är grymt Andreas. Ja, Marcus, tryck på lite här. Sebbe. Vi är ett tag. Karl är med som teamkör också, va? Ja, jag hänger här också, Tobbe. Ja, grymt. Två redan. Ja. Det var så många i B-täten. Det är uppför hela den här svängen som kommer och sen lite plackar ut efter svängen. En Magnus. All jobbet nu. Ja, men du är inne. Häng i. Då Magnus, kom igen nu. Du har hjul att gå på. Ja, Magnus, du plackar ut lite grann i svängen här. Ja. Du vill överleva till svängen och igenom svängen. Men nu, kom igen Magnus, det går det här. Det går. Bra Marcus, bra Felix. Marcus har det lite till. Inte glida bakåt här. Felix. Det är Karl som ligger i spets där. Unicorn of love, menar du? Ja, ja. Karl till Celius. Ja. Lite... Nej, jag säger inte det jag hade tänkt säga, men... Ni kör så jäkla bra, kom igen nu. Ja, det är jättebra kört. Bra, Marcus. Jag plattar ut alldeles strax här. Bädda in det fint där, Nordqvist. Det ser jättebra ut. Längst bak i gruppen Celis, tryck på lite grann. Bra, du har jättebra med. Ja, lite fart där så får du bra fart. Nästa uppför också. Behåller ni momentum. Bra Sebbe. Vi kör riktigt bra. Det här karaktären är, det här är spikrakt. Samma lutning hela vägen upp här. Och sen genom kurvan är det fortsatt uppför. Och sen halva nästa raka, sen går det utför. Och då går det utför brant och länge. Nu vill jag överleva den här svängen och sen halva rakan som kommer. Snyggt, Marcus. Celis gör en riktigt bra och sansad effort. Superbra tempo.
Håll tempo här nu. Hitta tempo, gå på tempo. Kom igen Sebbe. Hitta tempo, gå på det tempot. Försök bita dig flott. Försök bita hjul Sebbe. Försök bita dig fast här Sebbe. Det är mycket klättring kvar så det är ingen stress om ni tappar någon hjul utan bara... Diesla är ju fatt för det är jävla kurvan som gäller och det är brant i kurvan. Det är en machina på kurvan som kommer, ja. Det är bra. Bara lite kurvan också. Marcus, du kör grymt bra. Den här kurvan, det... Efter den här stenen så börjar det branta på lite extra. Då vill man trycka på så man har lite extra tryck. Häng i nu Nordqvist! Och sen är det halva raksträckan som kommer. Grymt Marcus. Grymt kört allihopa. Marcus, jättebra kört! Jämt tryck. Bara fortsätt hålla i här nu. Jämt och fint tryck. Stark Nordqvist! Långt ut för efter det här krönet. Så jämt och fint tryck. Håll hjul. Håll i. Johan, du kör så jäkla bra. Ja, fantastiskt bra. Du har en grupp runt dig också. Ni kommer ha jättebra fart. Ja, Marcus, med nu. Jämt och fint tryck, Johan. Du får en fin kontakt på Johan. Galet bra kör. Ja. Janne, kom igen. Och Celis har vi med. Riktigt nära. Marcus. Celis har ungefär 30 sekunder till det där krönet. 15 sekunder till så kommer det vara över. Nu hänger vi i Nordqvist. Jag håller så att du får sitta kvar i gruppen här, Marcus. Grymt bra, Marcus. Kom igen, fem sekunder till. Du ser krönet här. Nordqvist, safea, det är hjulen runt dig. Tryck till bara så att du har hjulen framför dig. Så ingen släpp framför. Ingen släpp framåt. Du får vila om du bara biter på. Du har hjulet på ett här, killen där. Daniel. Grymt Johan. Riktigt bra. Bra. Felis. Du har en grupp precis bakom dig med Janne och tre andra. Jag får med dig fart upp för nästa. Tryck lite Marcus. Nu får du trycka på igen Nordqvist. Känner du många meter Marcus? Jämt och fint nu. Vi kommer här Sebastian. Janne och Celis. Gå på lite grann bara igen här. Ni fick bra fart på er grupp här. Riktigt bra. Det var två som var solo framför er som bara gled i fart. Jämnt och bra tryck nu. Nu är det backa igenom nästa sväng och så flackar ut lite grann på raksträckan. Och sen är det sista backen i hela racet. Grymt bra Janne, grymt bra Celis, kom igen kämpa, grymt alla. Ja, det är fantastiskt bra. Oj, bra Johansson. Bra Marcus. Jävla spurt. Nu är det jättebrant del, om du har tryck så ger det jättemycket Marcus. Du gör sjukt bra, ska nytta. Superstarkt. Bit dig fast i de där hjulen. Grymt bra Marcus. Det är några riktiga branta knäppor här. Och trycka igenom den här kurvan så kommer det plana ut sen. Vi vill hålla lite jämnt tryck bara så att vi tar jämnt tryck igenom kurvan. Grymt Marcus, vi återhämtar oss lite grann snart här på dagsläppen. Snart får vi återhämta oss, vi vill igenom kurvan. Den ska räta ut innan du får vila. Den går lite uppåt. Fortsätt lite till. Kom igen, jämnt tryck. Ja, Nordqvist. Ser bra ut.
Du går starkt. Men du vill ha de här hjulen efter... Vad är hjulet? 10 sekunder käften. 10 sekunder käften, Marcus. Bra, Marcus. Du har tatt dig jättesnabbt. Vilken är fjärde gubbe på sista plats? Janne eller Celis, tror jag. Ja. Sen har Marcus. Sen har vi ja, Marcus. Johan. Sen har vi Janne och Celis. Jag tror... Ja, bra. Jo, Nordqvist ligger på en 15:e plats om det stämmer. Ja, men i vårt lag. Ja. 4 toppoäng för laget. Ja. Vila, Marcus. Och sen är det sista backen. Och så 250 meter på slutet är flakt. Så det är backe till 250 meter kvar ungefär. Nej, Marcus. Då tar vi lite bort, Marcus. Bra. Du är inne i sista konstanta drivningen där. Det kommer vara jämn och brant. Ingen stress. Det kommer vara jämn och brant. Jämnt tryck nu, Marcus. Det är som sagt 250 meter kvar, flackar ut. Det, där vill man göra kicken egentligen för att få upp farten. Och vara beredd på att de andra gör det. Det är fylten, kan man säga. Du gör det grymt bra, Marcus. Försök hänga på dem här. Och det är som sagt, när det är 250 kvar ungefär så flackar det ut och så går det lite nerför också. Kanske 300 kilometer, jag minns inte exakt. Hoppar ner lite. Johan, du kör grymt bra. Du har luft bakåt. Och du tar... Det är ingen som har något direkt draftfördelar här, utan ta högt, hårt tempo nu, Johan. Det här kan du. Ja. Grymt, Johan. Du går bättre än gruppen framför dig. Och Janne håller på att plocka åkare också. Det är Janne som kommer... Ja, han närmast, går starkt. ...närmast bakom dig snart här, Johan. Kom igen, Janne. Fullfölj det här. Ja, Marcus. Som sagt, sista 300 är flakt ungefär. Så har vi Celis ganska nära, va? Ja, Celis går stenhårt också. Du är jäkla stark. Nu kommer Janne. Okej, tryck på här på platsen så får vi lösa lite. Bra, Marcus. Vi håller jämnt tryck. Jag håller jämnt här. Jag har ungefär minuten upp till krönet. Du ser krönet nästan här. Det är slutet precis vid snöväggen skymmer. Kom igen, Marcus. Framåt. Och den viktigaste biten som är kvar är precis innan det flackar ut. Att man har bra tryck där så att man inte tappar där. Kom igen, Marcus. Det är bra, Janne, och det är bra, Nordqvist. Nu går de på lång spurt här, Marcus. Nu vill du gå med. Hänger vi på. Kom igen nu. Allra viktigast. Kom igen, Marcus. Håll tryck. Slå inte av. Kom igen, Marcus. Förbi skylten. 5 meter till. Fortsätt bara. Tryck på. Nu trycker du på. En sista effort. Kom igen nu, du ställer av honom om du fortsätter. Kom igen nu. Kom igen, Marcus. Bra jobbat, grabbar. Du har lucka. Kom igen, Marcus. Jäkla effort. Du har jättelucka nu. Du kan hänga i nu, Nordqvist. Händerna i luften. Jävla snyggt, Johansson. Grymt. Jävla bra. Ja, men är det farten över här så passerar de där tre åkarna och drar framför dig. Kom igen, Janne. Det är bara att öka nu. Kom igen, Janne. Nu kör vi, grabbar. Kom igen, Johan. Hela vägen in nu, Nordqvist. Vänta på jul här, Johan, eller Janne, och så bara mosar vi på när du... Kom igen nu, tryck på bara. Kom igen, Janne. Hela vägen. Kom igen, Nordqvist. Kom igen, fortsätt. Nu spurtar vi. Kom igen, Nordqvist. Jäklar, upp i din grupp. Upp och spurta. Man. Kom igen. Nej, det är bra. Kom igen, Nordqvist. Snyggt. Grymt, Johan. Nej, bra. Grymt, Janne. Har vi Celis? Kom igen, Celis. Där har vi Celis. Kom igen. Celis, du har lucka bak. Han har inte din draft just nu. Spurta, Celis. Kom igen, Celis. Nu är han in i draften. Försök att hålla.
Grymt, Stelis! Vilken tight finish. Jag tror han tog det i alla fall. Stelis höll undan. Åh, fy fan. Det såg ju helt häntigt. Kom igen, Lindqvist. Vi ser skylten där uppe, där planar ut. Grymt, Jan. Vilken jäkla backe du gör. Ja. Jag tog lite lugnt i början. Och lite för långt efter. Nej, men grymt. Bajs kört. Kom igen nu, Jan. Sista 300 metrarna. Du har en fin lucka bak oss. Vi bara håller. Vi har Sebbe och Magnus här. Kom igen, Magnus. Tryck på bara. Sebbe, kom igen, Magnus. Tryck på tillsammans. Tryck på tillsammans. Ställ av han. Ställ av han. Ställ av han. Vilken kick, Sebbe. Så jäkla snyggt. Kom igen nu, tryck till nu. Han är 9 meter bakom Magnus nu. Håll trycket. Kom igen, Sebbe. Häng på Magnus. Han kommer nu. Tryck på. 7 meter bak. Han är inne. Han är 5 meter bak. 4, 3, 2. Det är riktigt starkt kört. Jäkla vad ni klättrar bra. Ja, vad är det att verket ska vara bra? Magnus. Och så Sebbe. Han har bästa år. Elias. Ja, det är bra. Jag går på toppen här. Det blir flatt. Ja, det är bra. Det är bra, Johan. Men Andreas. Kom igen, jag stig. Jag har en grupp runt dig. Du behöver inte göra någonting här, utan du kan ta dem igen. En spurt också. Häng på deras hjul bara. Häng på deras hjul. Kom igen, Andreas. Ta deras hjul. Du bara skruvar upp lite nu. Bra, du har inte släppt några hjul. Du har inte släppt några metrar. Och nu skruvar upp. Skruvar upp. Kom igen. Grym effort, Andreas. Kom igen. Vi tar dem nu. Kom igen nu. Hela vägen in. Kom igen, hela vägen. Aj, grymt bra effort, Andreas. Aj, det är inte klart. Jag trodde det var kört för dig med dig, Johan. Vi måste ha tröttnat lite. Jag är Jönsson. Nej, jag tycker jag höll ganska bra. Det var ju en stor. Jag gick med. Jag gick med när det gick hårt. Det gjorde inte jag. Jag la mig på. Du har ungefär minuter kvar upp nu. Men Peter, minuter upp till platten här. Kom igen nu. Jämt och fint bara sista biten. Riktigt bra backa, du är inte alls långt efter. Oh. Jag var tydlig. Det var grymt bra. Grym korsen. Robert, det är grymt. Ni var grymma. Jäkla kul. Tappar inte, vad du som ökar. Kom igen nu. Sista efter kommer upp. Kom igen. 30 sekunder. Riktigt bra korsen. Det är snart helt platt. Kom igen nu, 30 sekunder. Den där tar du. Du, skylten blir platt, kom igen nu. Men Rasmus, sista nu, vila och jag vill sen. Kom igen nu. Nej, vid skylten kommer det platt. Oh, där är Rasmus, ja. Kom igen Rasmus, vi är inte på jul. In på jul. Här är viktigaste efforten. Att du inte ska ta en jul. Grymt, Rasmus. Kom igen. Nu har du en riktigt bra fart. Du fick en riktigt bra slingshot. Nu fortsätter vi bara. Tryck på bara. Man är helt slut där framme. Kom igen nu. Nu är ni bra efter, så trycker vi till en gång till. En gång till. Kom igen, upp med pulsen. Kom igen. Grymt, Rasmus. Bara flyger förbi dem. Ja, det är grymt. Ja, det är riktigt snyggt. Kom nu, ser du. Där, alltså. Nu går pulsen. Han kommer nu. Kom igen. Håll in. Det är lugnt, det är lugnt. Härligt. Snyggt jobbat. Ja. Kom igen nu, Peter. Ja, så du har minuten upp innan det blir platt. Kom igen nu. En minut av effort kvar. Vi håller jämnt och fint. Vi ska ta Örjan här. Kom igen nu. Det är en kamp mot Örjan. Kom igen, Peter. Det är bra, Peter. Det här är en riktigt bra kamp. Kom igen nu. Du ser krönet där uppe. Du vill bara bita dig fast i hans hjul på krönet. Grymt, Peter.
Ser bra ut. 45 sekunder, kom igen. Ser riktigt bra ut. Han kommer inte orka ställa. Du har momentum. Kör så sjukt bra. Gå om du orkar. Han fortsätter nu, han har ingen draft. Det är bra. Det var fortsätta. Bara fortsätta, ja. Han kommer inte orka, han kommer inte orka. Så kan du ställa av den här. Till skylten här kan man skapa stora luckor här. Efter skylten blir det platt. Kom igen nu. Grymt, Peter. Han orkar inte, han orkar nej, inte. Han släpper nu. Nu går vi. Hela vägen in. Upp med farten. Du vill upp i 35. Sen kan vi vila lite. Kom igen nu, tryck på sista. Grymt, Peter. Kom igen, tryck på lite bara. Nu kan vi vila lite. Lite, pusta ut, pusta ut. Grymt, Peter. Och så håller vi tryck igen. Sista vägen, hela vägen in till mål. Grymt bra. Grymt bra. Du har 6 sekunder där på grönet. Jäkla fin backe. Starkt kört. Grymt, Peter. Grymt kört. En jäkla laginsats ni gjorde. Ja, verkligen. Marcus tog till Celius det älskar. Jävla klant. Ingen dumhet du. Nej, lugna dig. Nu är vi, ska vi, har vi en om ett motstånd? Är vi i sändning? Ja. Alltid sändning. Ja, jag kan, jag står för det. Nej, men vi ska ju, man ska ju hålla sina motståndare nära ju, så är det ju. Och jag fattar inte det själv. Jag vet inte vad som händer ibland. Alltså, varför kan jag göra den backen? Jag fattar inte. Det var grymt. Vicky, kör du? Nej, du är bara teamkarret. Nej, jag hade inga ben då. Jag hittade dig. Ja, jag hittar ingen. Du hade ju parkerat och tältat och allt. Ju. Det gick inte att ladda om idag, inte. Nej, men du har kört FRR och kört för totalen. Och, nej, fan, du gjorde en grym vecka. Där gick du ändå bra. Eller det är bra utsikt där. Ja, det var vackert. Grattis, Marcus. Du vann 7 sekunder. Det var en grym sjukt. Ja, det är sjukt. Men nej, nu, tack så mycket, Carl och Robin. Det hjälper ju som fan om ni höjer. Jag var bara här och störde så mycket jag kunde.